Och vi har tyvärr en diskvalifikation att läsa upp. Det är från föregående gren, alltså gren nummer 11. Hit nummer 3, bana 9 för felaktig vändning. Vi kallar till hit nummer 2, 200 meter ryggsim för damer. Bana nummer 0, Alma Herlitz från SKK. Bana 1, Selin Flöjt från OSF. Bana 2, Emily Sidén från Järfälla. Bana 3, Ella Ekepil från Visby. Bana 4, Linnea Zetterlund Järfälla. Bana 5, Olivia Svensson Väsby. Bana 6, Emla Wik från Neptun. Bana 7, Lovisa Jardelid från Väsby. Bana 8, Klara Svenheim från SKK. Och bana 9, Kukas Kangas från OSK. Och då var det dags för hit nummer 2 i 200 meter ryggsim för